Källor till och information om samhället som vi ska använda för vår kunskap om detsamma måste alltid granskas kritiskt och tolkas. Att kritiskt granska källmaterial om samhället innebär att vi värderar dess värde för de frågor vi ställer till det. Vi måste annorlunda uttryckt veta vilken relevans och trovärdighet källmaterialet har för det vi vill veta om samhället. Är det en förstahandskälla? Är det sakligt och korrekt? Kan källmaterialet med andra ord ge ett sanningsenligt kunskapsbidrag till det vi vill veta om samhället? Att tolka ett källmaterial innebär att vi ska läsa och försöka förstå det. Tolkandet handlar alltså om hur vi vill tänka om källmaterialet för att uh, förstå det och förklara det i sitt samhälleliga sammanhang. Det kan vi exempelvis göra genom att jämföra den information vi får från källmaterialet med tidigare forskning om samma samhällsfråga. Informationen kan både bestå av fakta, saker vi helt säkert vet, och av tolkningar av fakta, exempelvis vilka slutsatser olika forskare har dragit av undersökningar av liknande källmaterial. När det gäller information om samhället från olika medier är det viktigt att komma ihåg att de händelser som blir nyheter bara är ett litet urval, en liten del av allt som händer i samhället och världen. Nyhetsbyråerna och redaktionerna gör ett urval, de väljer ut vad som ska bli nyheter och vad som inte ska bli det. Medierna ger oss därför inte någon direkt förmedling eller representation av vad som händer i samhället och världen i stort. Konkurrensen med andra medier om publiken är stor. Medierna måste därför ständigt komma med nya nyhetsberättelser som är tillräckligt spännande, dramatiska och intressanta för att publiken ska vilja ta del av dem. Medierna är så till vida styrda av att underhålla publiken och av att dramatisera delar av verkligheten på sätt som publiken kan relatera till. En nyhet är alltså inte någonting som bara finns ute i verkligheten. Nyheter måste väljas ut och berättas på ett tilltalande sätt som anknyter till vad redaktionerna tror att den aktuella mediepubliken vet och kan tänkas vilja veta om samhället och världen.